Så vi väljer ny resenär och så förbereder vi oss för att åka jorden runt i Backpacker 2. Det här är ett spel som jag tycker har åldrats med värdighet. Det funkar fortfarande. Senaste gången jag försökte spela det här var 2016. Och då fungerade inte sparfunktionen. Nu har jag testat sparfunktionen, så förhoppningsvis så kommer vi kunna göra en liten serie av det här där jag reser jorden runt. Så vi har 1200 kronor där. Tanken är bara det att jag behöver åka jorden runt. Detaljerna spelar inte så stor roll. Men vi åker till Köpenhamn. Nej. Ja, vi åker till Köpenhamn först. Jag hade egentligen tänkt att klicka iväg det där och åka till Göteborg först. Men sen så insåg jag att åka till Göteborg och börja där skulle vara lite cheap. Så vi rör oss helt enkelt mot Köpenhamn och danskarnas stad. Intressant att stämpeln säger Australien, för det är inte riktigt där vi har varit, eller hur? Köpenhamn, på danska Köpenhamn, är Danmarks huvudstad och Nordens största stad med 1,4 miljoner invånare. Vad heter palatset på bilden? Kan det vara Christiansborg? Nej, det var Amalienborg. Så länge det var någonting med borg i alla fall. Var i Köpenhamn kan man bestå... Det måste vara Tivoli. Där har vi tax-free shop, men det behöver vi inte. Slottet på bilden som fanns strax utanför Hillerod började uppföra 16... Det här kanske var i Fredriksborg då. Ja, det var det. Gott så. Vad utvecklade den danske snickaren? Lego var det. Det finns bara en enda dansk uppfinning i hela världen, och det är Lego. Vad kallas den berömda affärsgatan i Köpenhamn? Drottninggatan, säger vi. Nej, Stråget heter den. Vilket statsskick råder i Danmark? Danmark är en monarki. Den lilla havsfrue. Vi tar in på det här lilla hotellet. Och ser hur det går. Samtidigt kan vi ju alltid passa på och spara. För säkerhets skull liksom. Så att vi inte förlorar någonting. Det ska faktiskt bli min nya rutin. Så fort jag tar in på ett hotell så ska jag spara. Faktum är att vi sparar en gång till bara för att jag vill vara säker. Då kollar vi igenom tidningen efter ett jobb. Sportjournalist, det tror jag att jag kommer vara väldigt sämst på. Arkitekt. Fotograf. Reklambyråassistent. Konstnär. Mekaniker. Jag har sysslat med foto i 10 år. Så jag föreslår att vi helt enkelt prövar fotograf. Vad kan du om kultur? Jag har inga certifikat. Hittar du Köpenhamn? Jag känner mig som hemma här i Köpenhamn och det är en lögn. Alltså är det så lätt att få jobb? Jag kanske bara helt enkelt borde ljuga mig till ett jobb. Vad kallas den del av kameran som innehåller optiken? Det är huset. Nej, nu är det jag som är fullständigt jävla förvirrad. Tiden så... Nej, den hette Camera Obscura för Mörkrum. Alltså det här spelet gjordes ju innan. Den här frågan har jag fått i Backpacker förut. Vi prövar. Nej. Jag stavade helt fel. Jag fick fel för det. Jag har fått den här frågan förut. Så
Jag vill inte veta hur ni andra har fått jobb, men jag tror att ni har fullständigt ljugit er till dem hela tiden. Det är därför som jag aldrig får jobb. Jag kommer här med mitt ärliga CV och så har ni varit i rymden och snackat med Homer Simpson och fan och hans moster. Det är exakt så det går till, eller hur? Som sagt, det där var lite fusk. Jag kommer ihåg den frågan. Och jag kommer också ihåg namnet av den konstiga anledningen. Ja, vi fortsätter väl i alla fall. Det här är fortfarande pinsamt. Vilken produkt var det som George Eastman presenterade 1884? Kan det ha varit negativet? Nej, det var rullfilm. Kan de inte bara ta... Kan de inte på långa slutartider mer för... ofta rörelse och skärpa. Fotografering av rörliga föremål kräver korta sluttider, men detta medför att en annan inställning måste göras. Dataprogrammet! Nej, det är blandaröppningen. Vad bör du söka efter felet om dina bilder ofrivilligt ser ut så här? Filmframmatningen. Eftersom det där är en dubbelexponering. En av de otyg vi som... Den som är tagen med fisheye-objektiv. Det är den bilden. Så. Vilken av följande ASA-tal bör du välja film och du ska fotografera på ett ställe med svagt ljus? Men herregud. Vi använder inte antik teknologi som Twitch-chattar och manuell film längre. Herregud. Jag bara antar att det... Nej, 800. Jag antar att... jag vet inte om det är samma sak som ISO-tal. Jag kan anta att det är det. Men Hasselbladskamerans hemstad. Det blir om jag svarar Göteborg här, då kommer göteborgarna jag känner att vara för jättemalliga. Herregud, så är det också. Det var också rätt... Vad kallas den blåa färg som ligger mellan blått och violett i färgskalan? Inte indigo, va? Jo, indigo var det. Hur stor är normal zoom objektivets brännvidd för den vanliga småval? 35 skulle jag säga att det är. 50? Inte nu längre. Den vanligaste, enklaste och oftast billigaste kameran idag är mätsökarkameran. Vilken är den allmänna benämningen? Det borde väl vara en kompaktkamera, tänker man väl. Oh god, det här kommer inte se snyggt ut. Skärpa, exponeringstid och bländare ska vi ställa in. Start. Skärpa... Exponeringstid. Alltså saken är den, jag har ingen aning om vad de vill. Nu blev det lite för mörkt, va? Vi ska inte få en allt för överexponerad bild. Vi vill ha en lite nedtonad bild. Sådär. Bilden är väldigt suddig. Exponeringen var bra. Alltså, kan vi få säga så här att det beror väl helt på vilken... Aha, jag får nästa. Tryck på avtryckaren när du är nöjd med bilden. Vi börjar med bländan så vi ser till att bländan ligger rätt. Det verkar som jag inte kan justera skärpan utan att exponera bländningstiden, men ja, exponeringstiden, men ja. Bakgrunden är lite suddig, exponeringen var bra. Åh, Avengers! Eller är det Hellcats? Jag kan inte riktigt se, vi får fixa bilden först så. Så. Det ser faktiskt ut som Avengers. Så.
Bra skärpa, exponeringen var bra, ett perfekt foto. Tryck på OK för att få betalt. Jag får i lön 2000 kronor. Den danske kungens pengar är inte ett värde här. Vi fick inget certifikat, vilket kanske inte är så konstigt. Och vill ni höra vad det läskiga är? Jag har ett jobb på G som fotoassistent. Pinsamt att jag inte klarade mig bättre. Vi ska passera hotellet och så ska vi spara först. Med tanke på att jag kör det här via en virtual box och fan hans moster vet inte vad fan som kommer hända, så vill jag verkligen se till att jag inte förlorar någonting. Så, konstnär, modejournalist, reklambyråassistent, mekaniker, snickare, snickare, hundskötare tar vi. Hundskötare tar vi absolut. Jag älskar, alltså det kommer vara värt det bara för att vi får se bilder på hundar. Hoppas jag. Om vi inte får se bilder på hundar så kommer jag bli mycket besviken. Så, vi får jobbet. Trevligt, trevligt. Man måste digga musiken i alla fall, eller hur? Devil heter Fantomens hund, som egentligen är en varg. Backpacker, click on time. Jag hatar de här! Om ni inte är bekant med de här så är det så att känsligheten på var man klickar oftast är väldigt, väldigt off. Bringa. Som sagt. Armbåge. Nässpegel. Whip! Länd. Stopp. Hur ska jag veta att... knä... Som sagt, mellanhand. Sporre. Som sagt, det är liksom väldigt, väldigt tveksamt med... Stoppet var tydligen mitt knä. Det är väldigt mycket trial and error. Skuldra. Sporre. Bringa. Armbåge. Då fanns det bara armbåge kvar, så det är verkligen bara trial and error. Hela jävla skiten. Så. Vilken av följande egenskaper kan inte tillskrivas en chow chow? Reserverad, självmedveten, social, enmanshund, smart. Tydligen så är chow chow inte speciellt sociala. Och nu har jag därför förolämpat alla chow chows i hela världen. Vad har Erida... Airedale Terrier fått sitt namn ifrån? En brittisk hundägare? Nej, det var tydligen från en flod. Vilken är blodhundens mest uppskattade förmåga? Det är spårförmågan. Mythbusters testade det vid något tillfälle. De kom inte undan. Det är en dobermann. Vilken land kommer denna hund ifrån? Det var en Doberman Pinscher och den kom från Tyskland där den adlades. Vilket land varifrån härstammar den här hunden? Vi prövar. Nej, den tibetanska terriern var det tydligen. Inte för att jag kände igen den, för det gjorde jag inte. Klicka på den hund som fått stor modell för Snobben. Snobben är väl en beagle? Vad gör Bullterrier när han ser små gnagare? Han försöker bli kompis med dem. Han försöker absolut bli... Nej, han jagar dem aktivt. Men det hade varit väldigt kul om han försökte bli kompis med dem. Chihuahua är ju världens minsta hundras, vad jag vet. Hurdan är Colin mot en främmande människa? Nyfiken. Det stämmer inte. De flesta collies som jag har träffat har varit väldigt sociala hundar. Från vilken del av Tyskland härstammar boxen? Det har ingen aning, men kanske hade kunnat veta på namnet. Vi fick certifikat! Yay! Vi fick certifikat som hundskötare. Lever det. Då går vi till hotellet.
sitter och sparar. Och så tycker jag att vi åker från denna danska Dar es Salaam. Nej, vi ska åka västerut, tänkte jag. Får se, vad finns det för tåg? Aten, Paris. Vad finns det för flyg då? London tycker jag vi åker till. Förbered tekopparna, här kommer vi! Vi tar in på Buckingham Palace. Okej, så vi är i London och det låter precis som vi har kommit till världens mest övervakade stad. Det där är Darwin. Bilden visar Henrik den åttonde, kung av England vid 49 års åldern. Antalet fruar var väl som han tog död på också, om jag inte har helt fel. När avskaffades teatercensuren i England? Antagligen rätt sent. Jag skulle gissa någonstans på 50-talet. Först 1968. Det där what som dök upp där är väldigt, väldigt passande. Så, jag tror att vi behöver... Sir Winston Churchill. Han var premiärminister. Londons mest kända bro med The Belfast. Det är Themsen som rinner genom London. Så. Kan vi bara hitta ett hotell nu så att vi kan spara det här spelet. På vilken berömd plats i London finns den här fontänen? Piccadilly Circus. Nej, det var tydligen Trafalgar Square. Jag har varit i London en gång och då försökte vi se alla allvarliga fuktproblem. Rummen är små och kalla. Vi tar det. Så, sparat. Buckingham Palace. Då tar vi en titt i tidningen då, så får vi se vad vi hittar här då. Ädelstensvärderare delar vi inte på två. Detektiv tror jag också är lite körigt. Teaterarbetare kan vara intressant att få reda på svaren på frågorna, men kanske inte sådär jättemycket. Ballettdansös, programmerare. Jag misstänker att vi... Är vi rätt körda när det kommer till jobb här? Detektiv kräver för mycket. Får jag jobba som teaterarbetare eller? Jag har inga certifikat. Min kunskap om London är... Ja, alltså jag skulle väl bättre att säga att min kunskap om London är bättre än... Så, nu vill den att jag matar in nästa CD. Så, då gör vi också det. Så får vi väl se hur det går med den saken. Två sekunder bara. Så, backpacker 2, chose... Skådespelare. Nej, jag kör faktiskt på en virtuell dator. Så att byta CD-skiva är egentligen bara att byta ISO-fil. Men jag har faktiskt spelet fysiskt också. Det är bara det att det är enklare att köra via en ISO. Men det här körs via en virtuell XP-burk som de flesta av mina nostalgiska spel helt enkelt. Vad hette den franska dramatiken och retade franska folk med den giga? Det var Molière! Första frågan om teater och det är en jag kan! För det är därför att i den mån jag ens har en favorit teaterpjäs så är det den giriga. Jag är väldigt förtjust i den giriga. Vad kallas den högtalare som skådespelare lyssnar till pjäsen om ej är på scen? Orak. Nej, skvallret tydligen.
Vilken av vidstående skådespelare skrev William Shakespeare före Romeo och Julia? Det kan vara intressant. Köpmannen i Venedig kanske. Den är rätt lik. Nej, så tuktas en argbigga. Köpmannen i Venedig är också en rätt bra pjäs. Jag såg den på Dramaten för jävligt länge sedan. Det var Wagner som skrev den. Men nu är vi inne på operor här. Jag protesterar. Det här är teaterjobb. Jag ska inte behöva snacka om operor här. Och det värsta är att jag kan antagligen lite absurdism. Var väl det. Jag kan lite om operor, men vad kallar heter den clown som den här mimkonstnären skapat som är återkommande? Hur ska jag veta vad clownen heter? Det är inte det i alla fall. Det där var en ren gissning. Ren och skär jäkla gissning. Jag sitter och gissar till och med till mitt jobb och nu befinner jag mig i Rom. Och att kalla Colosseum för en teater är att bortse från väldigt mycket av den byggnadens historia. Det heter den mycket populära Broadway-musikalen som handlar om en musikal. Det är inte Grease, det är inte Miss Saigon, det är inte Hair och det är inte... Det måste vara A Chorus Line. För Miss Saigon är en musikal baserad på en jättegammal opera. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men premiärkvällen på den operan blev en katastrof. Jättefascinerande läsning. Vilken, det är köpmannen från Venedig där en pantman dyker upp. Om jag får certifikat som teaterarbetare, då kommer jag bli fullständigt vansinnig. Därför att, vad heter Bertolt Brechts musikaliska vapendragare? Ingen aning. Ibland får man helt enkelt bara gissa. Vad är en perpetri i en teaterföreställning? Ni hör ju själva, jag kan inte ens uttala det. Det är... avsnittet före finalen. Nej, det var den dramatiska vändpunkten. Bilden visar den brittiska skådespelaren Sir Ralph Richardson. Vem skrev pjäsen Forsyth-sagan? Leonard Cohen? Nej. Jag har inte hört talas om John Galsworthy. Så, tydligen aningen skicklare hade de inte tvekat att certifiera mig, men jag antar att de vet att jag i princip gissade mig igenom det mesta. Så, nu kommer bytet gå mycket, mycket snabbare. Så där, eller borde göra det i alla fall. Så tar vi tidningen. Eller det gör vi inte alls, där vi tar... där var vårt hotell. Så sparar vi. Ni kommer märka att jag kommer spara väldigt, väldigt mycket här. Och det är därför att jag har spion. Ja, typiskt att vi... Men biografvaktmästare då? Om vi nu har dansat lite på teater så tycker jag att vi snackar lite film. Intressant. Vi sökte jobb som biografvaktmästare och nu får vi jobb som biografmaskinist. Det var ju också ett sätt. I vilken film spelade Clint Eastwood för första gången? Det var Dirty Harry. Klicka på det land där Bernardo Bernoccis film Den sista kejsaren utspelar sig. Nej, den utspelade sig tydligen i Kina. Har inte sett den. Vem spelade... inte Lugosi, vad hette han? Boris Karloff. Boris visste, men... vilken stor film gjorde Marlon Brando succé som... det... jag har inte sett den, men det måste vara Gudfadern. Jag har inte sett Gudfadern. Jag förväntar mig att folk kommer hata mig för att jag inte har sett Gudfadern, men jag har inte sett Gudfadern.
Vem är skådespelaren? Det är Ingrid Bergman. Komikerparen på bilden känner du säkert som Helan och Halvan från en rad filmer. Deras egentliga namn var givetvis helt andra. Klicka på skådespelaren Oliver Hardy. Det var en gissning. Jag hade 50% chans att rösta rätt. Den amerikanska filmen regissören John Hudson, vilken har han inte regisserat? Han har inte regisserat... Jaha! Hair hade han tydligen inte regisserat. Jag tänkte att Bibeln har han väl inte regisserat, men ja. I vilken av Alfred Hitchcocks film hade James Stewart huvudrollen år 1948? Repet. Det var en gissning. Jag tänkte att Psycho måste väl ändå vara senare. Och Örnästet absolut senare, det var inte en svartvit film. Den franska dansösen föddes i USA. Hur många adoptivbarn? Jag gissar på 10 stycken. 12! Herregud. Så klick on time. Klicka på cykeltjuven. Sista skrattet. Pansarkryssaren Potemkin. Den store illusionisten. Ha. Guldfeber 1925. Moden. Här har vi bara jättemycket fel. Citizen Kane. Jorden. Ha, nej. Intolerance. Dr. Kilagis kabinett. Greed, den girige. Cykeltjuven. Här har vi bara en massa fel. För jag kommer inte ens ihåg vilka. Den store illusionisten. Guldfeber. Nej, det var den. Moden. Nej, som sagt, jorden. Intolerance. Dr. Kligdes kabinett. Fan. Klickade fel. Vi har inte ens fått upp King Kong. Så, vi kommer antagligen inte få ett certifikat för det här, men vi hade kul i alla fall. De fyra personerna på bilden utgör tillsammans komikergruppen Bröderna Marx. Under sin karriär gjorde de bland sin film. Klicka på Seppo Marx. Nej, jag tänkte väl att killen med Stalin-mustaschen hette Marx, men tydligen inte. Från vilket land kommer den forna Mr. Universum och nu när jag framgångs... Han kommer från en streak, för det där är Arnold Schwarzenegger. Yes! Certificat! Vi var tydligen aningen bättre med filmer än vad vi var med... Så de kan tydligen inte ge mig mer arbete, men vi hoppar in på hotellet. Det billiga lilla hotellet. Sparar. Och jag tycker att vi kollar vart vi kan resa härnäst. Vi ska ju som sagt försöka resa jorden runt, men jag vill inte riktigt åka över till staterna ännu. Jag skulle helst vilja åka till Reykjavik om jag ska vara sådan. En konstvas. En Bali-mask. Sprayburk. Lakonisk. En mobiltelefon. Portabel CD-läsare. Fågelfenixägg. Nej tack, vi tar ingenting av det. Intressant nog kan vi inte, verkar vi inte kunna ta någonting annat än flyg härifrån. Så vi skulle... Tekniskt sett är ju Amsterdam mer västerut, så... Nej, det var det inte. Vi har officiellt brutit en regel här. Vi har åkt åt fel håll. Som straff för det här så måste jag nu omedelbart lämna Amsterdam. Men det här var inte avsiktligen. Tanken är att jag ska resa jorden runt. Och se. London, Madrid, Oslo, Lissabon. Lissabon ligger absolut mer västerut, så vi åker till Lissabon istället. Det är jag och geografi som inte matchar varandra, men nu åker vi i alla fall västerut, så... Vi har inte plockat upp någonting i Amsterdam för övrigt, om ni undrar. Vi har absolut ingenting i Amsterdam. Kära tullen,
Ni behöver inte gå igenom mina fickor. Vasco da Gama var den första europeiska sjöfararen som nådde Indien sjövägen. Det var i mitten på 1400-talet, va? Ja, nära, 1498. Slutet av 1400-talet alltså. Sjöfararen Columbus var under en lång tid besatt i Portugal. Bosatt i Portugal. Han blev en av Amerikas upptäckare i Kastiliens tjänst. Han föddes väl... Nej, han föddes tydligen i Italien. Jag hade väntat mig att det var Spanien, men han spenderade så mycket tid i Spanien så. En av Lissabons många prasas. Lissabon är en stad som är känd för många romersk-katolska kyrkor. Kristendomen har ett starkt fäste i Portugal ända sedan de första århundraden efter Kristus. Hur... Jag skulle säga 44%. 93%! Holy shit! Det är faktiskt... Ja, det är Azorerna som ligger utanför... Som har med dem att göra. Så... Vad heter floden som rinner genom Lissabon? Det har jag ingen aning om. Men tydligen så gissade vi rätt i alla fall. Åh nej! Ska jag behöva gissa på vilken del av Portugal som är vilken nu? Viena do Lissabon. Figurerade Fox. Forto. Hur ska jag kunna... Alltså, tänk er dessutom vilken åldersgrupp det här spelet är till för. Det är alltså tänkt att någon 10-åring ska sitta och gissa sig till vilken portugisisk stad som är vilken. Och de gör precis som jag. De klickar så fort som möjligt och ser till att... De klickar så fort som möjligt så att de får upp svaren. Och sen så när de kommer ihåg svaren så klickar de. Och dessutom om man fortsätter klicka på samma så får man nästan aldrig rätt heller. Det är inte mer än vad vi förtjänar, kan jag bara meddela. Det här är patetiskt. Det är ju för sig väldigt underhållande att jag förväntar mig att kunna Lissabon. Okej. Oh dear lord, nu händer någonting här. Fan också. En överförfriskad man ber om slant för att kunna ringa. Jag ger honom ett par mynt. Han rumlar vidare mitt i natten. Hotellet består av 5 små rum och en inrökt biljardbar. Kaffe ingår i priset. Det var ju jävligt snällt av dem. Så, vi sitter och sparar. Tax-free shop. Då ser... Yes, men då tar vi väl en titt på vad vi kan få för jobb här då. Navigatör, restaurangbiträde, fiskare, detektiv. Tydligen så krävs det mindre för att detektiv i Lissabon än vad... Varvsarbetare, mekaniker, textilarbetare, fotograf. Fotograf har vi ju redan prövat, det tänker jag inte pröva igen. Kattskötare. Vi har ju hanterat hundar förr, så då tycker jag att vi hanterar katter. Vi kör 2 jobb i Lissabon, inklusive det här. Och sen så kommer jag antagligen behöva hoppa av och göra någonting annat. Men jag har 1 certifikat inom natur. Jag undrar faktiskt hur det är med certifikaten. Om de automatiskt ger ett jobb eller om de bara räknas till poäng. Men ja. Så vi stoppar in Backpacker City 2. Kattskötare. Då får vi se om vi blir certifierade för både hund och katt. Vilket är det största kattdjuret? Det är tiger eller lejon? Nej, tigern är tydligen det största kattdjuret. Jag hade i alla fall rätt, men min 50-50 där var inte... Vad brukar man säga om att kattens tvättande är ett förebud om? Vad fan, det har jag aldrig talat om. Vi säger att det är ett förbud om regn. Nej, det var tydligen ett förbud om främmande. Jag har aldrig hört talas om det. En katt blir könsmogen någonstans runt 8-9 månader bara. Herregud. Vilket är det största kattdjur? Det är väl jaguaren. Det finns inte så många andra kattdjur i Sydamerika. Klicka på en siames. Nej, där hade vi också helt fel.
Jag verkar en perser borde väl vara. Just det där med att hålla isär perser och siames. Ja, det var faktiskt en väldigt fin. Kattdjursfamiljen har 65 miljoner år. Nej, de har funnits i 5 miljoner år. Ja, 30. Men de har inte funnits sådär jättelänge i alla fall. Utan de dök väl upp i samband med megafaunan och allt det där under eocenen. Kattdjurs utvecklas troligen i Europa men finns med på alla kontinenter utom en. Vilken då? Australien, alternativt Antarktis. Det här kommer vara Antarktis. Nej. Kattdjuren finns på alla kontinenter utom Australien dit människan dock infört tamkatten. Hur lång dräktighetstid har en tamkatt? Vi prövar på 25 veckor men det är säkert fel. Nej. Bara 9 veckor. Vilken kattras tillhör djuren på bilden? Javanese, Balinese, Foreign White, Blue Hawaii, Abyssin. Nej, de tillhörde Balinese. Ser ut som... never mind. Alla medlemmar av kattdjursfamiljen är anpassade till att leva på kött. Alla kattdjur utom ett är smygjägare. Vilket då? Det är geparden. Ähä! Spelet har gått och blivit trasigt. Vi kan tydligen inte svara rätt svar. Jo, nu. Geparden är världens snabbaste däggdjur och toppfart. Behöver inte smyga. Hur lyder det äldre namn på kattrasen perser? Miau. Jag har aldrig hört talas om att det skulle finnas ett äldre namn på perser. Alltså bara perserkatt låter ju... Låt aldrig Hanif Balif höra att du har skrivit så. För då kommer min Twitch att invaderas av folk som... du misstalar Hanif Balif på en chatt om katter! Herregud. Jag klarar mig faktiskt utan det om vi får vara sådana. Vi ska klicka på rätt katt. Kolla in det här. Att det här är memory. Det här är precis som att ha en katt. Meningslöst. Det är inte meningslöst att ha katter, men... Jag missade den första, men det var för att jag inte såg att den första blinkade till. Jag missade trean där. Den gick tillbaka. Bara för att jag kollade Twitch-chatten där så missade jag. Kolla in det här. Varför ska jag kolla in det här? Liksom, kan ni tänka er att dyka upp på arbetet? Så säger din chef, idag så ska vi spela Memory med katter. Eller så sitter man på ett kattdagis och försöker komma ihåg. Sitter på ett kattdagis och försöker komma ihåg vilken katt som är vilken. Och sen så misslyckas man med att fånga in dem. Jag stannar faktiskt där. Jag tänker inte... Jag får ingenting i lön. Jag får inget certifikat. Och de hatade mig. De skrev att de hade tänkt att ge mig sparken. Antagligen så var det så att de fick reda på att jag hade ett hundcertifikat. När de fick reda på att jag hade ett hundcertifikat, då var det bara nej från deras sida. Vi tar ett jobb till, men först så ska vi förbi hotellet och så ska vi spara. Svampodlare, navigatör, varvsarbetare, fiskare, fotograf,
detektiv. Ja, eftersom kraven på detektiv är lägre i Lissabon så tycker jag att vi prövar detektiv. Och sen så får det räcka för dagen, helt enkelt. Schysst musik. Vad heter den slutledningskonstnär som Edgar Allan Poe skriver om ibland annat morden i Rogue? Det är inte Piot, det är inte Holmes, det är inte Augustin. Det kan vara Raymond. Nej, det var tydligen August. Vad heter författaren bakom manuset till filmen Riddarfalken från Malta som filmatiserats av John Huston med Hooper? Där Kjell Hammett aldrig hört talas om. Vi är tydligen en väldigt dålig svampodlare i Portugal, borde vara psykedelisk idag. Vilken, det är London. Scotland Yard ligger i London. Vilken stad utspelas i filmen om den brutala detektiven Harry Callahan? Dirty Harry. Det ser ut som Los Angeles på bilden, men nej, det var tydligen San Francisco. Vi kommer få... Hur många romaner och novellsamlingar skrev hon? 69 stycken. Nej, 105. Vi kommer få sparken. Det här går inte bra alls. Sherlock Holmes. Tillstavat, men vi fick rätt för det i alla fall. Författaren Sir Arthur Conan Doyle är upphovsman till en rad böcker om den excentriska... Vilket instrument spelar han? Det vet jag faktiskt inte. Men jag skulle gissa på hans... Nej, han spelar tydligen fiol. Vi kommer få sparken. Rwanda är det mest morddrabbade landet i världen med 141 mord per 1000 invånare. Klicka på Rwanda. Vi lyckades i alla fall klicka på Rwanda. Alltid något. Vad heter den seriedetektiv vars äventyr blev spelfilm med Madonna och Warren Beatty i huvudrollerna? Nej, Dick Tracy tydligen. Så bra koll hade jag på det. Vad heter författaren som skapade den av... Nej, ingen aning. Jag erkänner. Jag fick nästan rätt. Jag skrev in ingen aning. Och jag fick nästan rätt trots att författaren heter George Simonsen. Hur går det ihop? Hur går det ihop? Jag har ingen aning om hur det där gick till. Vilken detektiv drog sig tillbaka för att bli biodlare? Philip Marlowe? Nej, det var tydligen Sherlock Holmes. Inte för att jag någonsin trodde att Sherlock Holmes skulle dra sig tillbaka, men ja. Vad heter den här fumliga kommissarien? Lassau, Clouseau... Det är kommissarie Clouseau. Du har fått ett jobb som detektiv och skall, efter att ha tittat på ett foto i 10 sekunder fylla ett frågeformulär. Lycka till! Det var en spårvagn. Bilen som tillhörde mannen med vita skjortan var... väl blå. Och det fanns 3 amerikaner. Så. Vi hade 2 rätt där. Så vi fick... en massa böcker. En man i en grön skjorta. En vit cykel. Det låg böcker, han hade grön tröja och en cykel. Där är Disneyland. Nöjespark. Det missade jag helt.
Frankrikes. Nej, det var tydligen USAs. Jag tänkte bara dumt nog att det skulle vara Euro Disney. Centrum. Gå på bio, så. Nej, gå på teater var det Bra. tydligen. Nej, vi fick inte så mycket i lön för det. Och antag får vi ett certifikat blir jag mycket förvånad. Nej, tydligen så var jag dock trevlig och lojal men var tvungen att sluta på grund av arbetsbrist. Så. Vi sparar och vi kommer att fortsätta vår resa jorden runt vid ett annat tillfälle. Oklart när, men det är väldigt kul att sitta och köra lite backpacker avslappnande. Så jag hoppas på att vi kommer spela lite mer senare. Och jag återkommer ikväll 20:30 med DCS World. Toodles.